Everybody knows. Porg! Ow. Thank you, Arthur. Oh, I dodged the ultimate. Beautiful Martin. Chosen the fun. Ah, Lord has been destroyed. Nice. Thank you, okay, explore. Hold on. Oh! Double kill! Tale ultimate. Very much. Go on, go on, go on. I'm going to go. Du tar litt spann? Du tar ikke noe på meg. Nice. Har vi bortet da? Kan vi gå og spille igjen? Åh, oh, big! Lego? Sunn? Oh. Nei, jeg har kommet. Nice. Kan vi gå tilbake igjen? Jeg går nok ikke det. Jeg kjenner bakken. Åh, chili. Oh my bad. Åh! Inte kolbrinket, håll om kontran. Håll om klickan. Vi skulle behövt en TF där. Ja, vi får den. Vi kanske tar in dig på gym. Jag har flashen. Ja. Ja. Kommer. Kommer han i väg då? Jag tackar, jag tackar. Han är fortfarande inte upp. Nice. Han har en bellbeth. Han har bara nått den. Nice. Bell kanske kommer ner. Jag tror jag är väldigt fan. Jag har bellbeth. Jag har inte. Det var lite overkill med flickan. Nej, jag har missat att du ultade. Ja, du missade hunken. Jag har ultat nu. Ja, ingen av. Pila. Ja, pila Kalista. Bra. Jag är bäst. Åh, fint! Bra! Och så köpte hon inte så bra! Jag är så jävla bra!